Salut. Salut. Första jag kände när jag åkte ur lavinen, det var att jag skämdes ganska rejält. Det är ingenting jag är stolt över att man har varit med i en lavin. Utan det är en miss man har gjort på något sätt. Men samtidigt så är det så oerhört svårt att veta var lavinen går. De kan gå precis var som helst nästan. Och jag har fått mig rejält tankeställare. Väldig skillnad på tävling på den nivån som jag håller på friåkning. Och under säsongen åker jag väldigt lite fritt för jag vill spara kroppen. Så blir det när man
man sliter ut sig så mycket så när man inte åker pucken vill man vila. Tufft, då är man ju rädd oavsett vad det är, för det, jag tror man måste vara det för att få upp styrkan och så. Det är en skön känsla att göra något sånt där, speciellt där, för det är som ett så udda ställe i och med att man åker ner till en återvändsgränd och det är så vackert allt runt omkring, så ja, det är värt mycket att göra det på något sätt. Jag vet inte, man är glad ett tag efteråt. Det går över, sen vill man bara göra mer. Nu är det slut. Jag tänkte plocka ut batterierna, han bara kom utan att vissa.